Hej, Johan Falk heter jag. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte göra en kort video som visar en ny funktion i de skript jag använder för att hantera studentmatriser eller elevmatriser. Där jag håller reda på vad de kan eller inte när det handlar om matte. Du kan använda dem till vilket ämne du vill. Men just det här handlar faktiskt om matte, för det handlar om integration med Khan Academy. Den här webbplatsen där man kan sitta och jobba med matteuppgifter och kolla på massa videor och sånt där. Det som har tillkommit nu är en idé från David Andersson. Tack så mycket David, jättebra idé. Det är en möjlighet att sätta upp egna mål i Khan Academy. Det ser ut så här. Det här är min mastermatris därifrån. Jag styr alla elevernas matriser. Kolla in de videorna om ni inte gjort det redan. Annars kommer allt det här verka väldigt märkligt. Här finns det en flik som heter Khan Goals. Och här finns det tre kolumner. Du måste skapa den här fliken själv och du måste heta exakt så här. Så är läget just nu, sorry. Tre kolumner. En som heter Goal, en som heter Subgoal Name och en som heter Subgoal ID. Jag har just nu satt upp två stycken mål. En som heter Fractions som innehåller fyra stycken uppgifter. Jag tycker de här ska du klara, så får du en grön ruta på det som heter Fractions. Linear Equations. Råkade också bli fyra uppgifter. Sådär. Så fungerar det. Du måste som tidigare ha nycklar för Khan Academy så att du kan komma åt deras API:er, och det finns en video som förklarar hur du kan ordna med det. Vi ska kolla in här en av matriserna. Klick till klick. För en av eleverna som heter Johan, tänker jag sig. Här finns det två flikar just nu. En med matris och en med lite allmänna instruktioner. Så här. Om jag nu går till min mastermatris och tar den här menyn här längst ner. Update Khan Goals. Klick. Då kommer den lägga till här. Se en ny flik i elevernas matriser om den inte finns redan. Och här kommer det då dyka upp. Kolla, det börjar på rad 2. Ja, det är klart det här. Första målet, Fractions. Så kan vi se de målen som, eller delmålen som finns här. Jag kan faktiskt dra ner den här så här, och så här. Det här får du just nu göra manuellt till sig. Mål, uppgifter eller något sånt. Det är så det ser ut. Jag har inte fått något grönt mål ännu, för jag är bara nästan klar med grejerna här. Jämföra bråk, 100%, ser bra ut. Plus och minus med bråk, 75%, nästan klar. Multiplicera bråk 100, division med bråk 100. Kan vi ta den här? Den länkar automatiskt. Ska vi se. Den skapar, använder de här texterna och länkar automatiskt till de här uppgifterna. Fyller i färg utefter hur bra det har gått upp till grönt. Det blir mer och mer genomskinligt eller mer och mer vitt ju mindre du har tagit på en uppgift. Och sen så skriver du ut hur långt, hur nära det är att ta fullt. 75% ligger jag på. Så vi kan se om jag kan kanske klara av den här. Sitter jag och jobbar här, plus och minus med bråk, 5 niondelar minus 6 halva. 6 halva, det är 3D. 3 hela, det är 27 niondelar. Så 5 minus 27 niondelar. Vad är det då? Det är samma sak som 0 minus 22 niondelar. Så minus 22 niondelar borde det här vara. Ja, det var skönt. Och då tror jag faktiskt att den här är full. Adding, subtracting fractions. Var har vi den då? Adding and subtracting fractions. Där. Den borde vara full nu faktiskt. Vi kan ju se. Om jag går till min mastermatris. Nu är jag igen i min lärarroll. Nyss här var jag i en elevroll. En elev som sitter och jobbar på Khan Academy. Här så kör jag uppdatera Khan-målen. Kan vi kolla hur det ser ut för eleven här. 79%. Nej, jag är inte klar. Okej, då tar vi ett par till. Så kan du få se hur det ser ut när det blir fullt. En till. Sån här. Gud vad jobbigt. Det här är alltså 16 fyrtiondelar plus 45 fyrtiondelar. Om jag inte har fel. Oops. Fyrtiondelar. Vad är 16 plus 45? Det är 6 plus 55. Det är alltså 61 40/50-delar. Går det att förenkla till exakt 61? Nej! Okej, nu gjorde jag fel.
Det är sån här frustration upplever mina elever hela tiden. Nu ska vi se om vi uppdaterar kalmålen här. Går den här ner på 0% nu? 40%. Okej, okay, kul. Ah, ja. Du förstår poängen. Jag tar och fuskar här istället. Skapar ett nytt mål som heter mitt snabba mål. Här behöver man bara ta lätta saker. Lätt addition. Addition 1. Lätt subtraktion. Subtraction 1. Råkar jag veta att de heter. Det kan du kolla i sökvägen här uppe också. Vad de här heter. Vad de har för idé. Okej, okay, så tar jag och uppdaterar kanmålen här nu. Och så får jag en ny. Så har jag inte tagit den. Lätt subtraktion. Vad är det värsta? Okej, okay, då. Ja. Den borde då vara full, tänkte jag. Om den här blir grön också så kommer hela den här bli grön. Nu tar den här med. Ledsen att det här drar ut på tiden. Får du se mig göra fel här live igen. Dum. Kolla vad bra jag är på subtraktion. Det är såna här skills man får som mattelärare. Man blir en jäkel på att räkna såna här grejer. Utom uppenbarligen då med plus och minus på bråk då man gör fel. Där, okej. Okay. One digit subtraction är taget. Då tar vi och uppdaterar här igen. Ska jag banne mig få min mål uppfyllt. Fick jag inte. Okej, okay, så här har vi en bugg som jag blir tvungen att kolla in. Den här borde ha blivit grön nu. Jag vet precis varför. Den kollas inte om den blir grön för vi kommer till nästa. Jävla skit. Okej, okay, men det blir bra. Då får jag ta och fixa den buggen. Men huvuddelen av det här är på plats i alla fall. Det är roligt. Hoppas det här kan vara användbart för att få lite överblick av hur det går för dina elever. Och det här är också då något som eleverna kan se. Vad de jobbar med och hur det går. Så att det blir väl bra. Okej, okay. Har du frågor, tankar så hör av dig. Vi ses i en annan video. Hej då. Ja, vänta. En sak till. Du kan nå de här skripten och grejerna på den här adressen. tinyurl.com/studentmatrix. Här finns all dokumentation och kod om du vill ha källkod och sånt där. Det är fritt, tillgängligt, open source och grejer. Det finns också tinyurl.com, litenurl.com/studentmatrix-master. Så får du en fin, ett fint sånt här masterdokument som är uppsatt i ordning med alla koder och sånt där, vad heter det, skript och sånt inlagda redan. Och flikar som du kan utgå ifrån med fin så här, standard, bra defaultvärden och grejer. Så där. Det är det. Hoppas det blir användbart. Vi ses en annan gång. Hej då!